أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. All tacksamhet tillkommer Allah. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det finns ingen gudom förutom Allah subhanahu wa ta'ala, och att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam är hans sista sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita. Den enda personen som vilseleder från den, det är den personen som Allah subhanahu wa ta'ala har vilselett. Dagens föreläsning handlar om viktiga ord i Koranen, som Salih kallar för gillande begrepp i Koranen. Så att inshallah, är den för lågt eller? Måste jag hålla. Dagens föreläsning handlar inshallah om olika begrepp, eller viktiga begrepp i Koranen. Koranen som en uppenbarelse från Allah subhanahu wa ta'ala har väldigt stor betydelse för människorna. Och det finns ingen bokstav eller ord eller vers eller sura som inte är viktig i Koranen. Men viktigheten i Koranen kan bero på vilken situation man befinner sig i. Så olika situationer kan ha olika betydelse. Och som en utgångspunkt från det så tänkte vi ta upp det här ämnet idag, inshallah, och diskutera det. Så att Koranen i sin helhet är väldigt viktig. Men det beror på vad det är för situation man befinner sig. Befinner man sig i en sorgsituation eller bekymrad situation, så letar man alltid upp de här verserna som har den betydelse. Allah subhanahu wa ta'ala har uppenbarat Koranen som en vägledning, som medicin för alla hjärtans sjukdomar. Så det är väldigt viktigt att ha det klart för sig. Som jag nämnde precis, så olika verser kan ha olika betydelse vid olika situationer. Och vi har ju mycket exempel från det. Till exempel när Umar, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom, när han hörde att profeten sallallahu alaihi wasallam dog, så tog han fram svärdet och sa: den personen som säger att profeten hade dött kommer jag att kapa bort halsen av honom. Kommer att dela hans huvud, ta bort hans huvud från hans kropp. Tills han hörde koranversen där Allah subhanahu wa ta'ala frågar profeten: men om du dör eller försvinner, kommer de att vända sig i motsatt riktning? Då tog han ett steg tillbaka och tänkte: subhanallah, det finns tydligt och klart i Koranen. Och jag har läst den. Men det har inte betytt så mycket för honom, för att han har ju profeten framför sig. Och det är likadant för alla muslimer. Det beror på vilken situation man befinner sig, så har koranverserna olika betydelse. Befinner man sig i en sorgsituation, så letar man alltid upp de verser eller de orden ur Koranen som har med sin situation att göra, som får en till att må lite bättre. Och det är precis vad Allah subhanahu wa ta'ala säger som en medicin för hjärtans sjukdomar. Shifa unlima fi sudur. Versen till exempel som man brukar vända sig hela tiden till: inna ma'al usri yusra. Med varje svår situation finns det en lättnad efteråt. Det är allting från Allah subhanahu wa ta'ala som säger: oavsett hur svårt det blir för dig som troende, oavsett vilken situation du får uppleva, så kommer du att finna en utväg. Du kommer att få det bättre. Allah subhanahu wa ta'ala samtidigt säger i Koranen: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Den personen som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah gör honom en utväg till honom. Gör en väg så att han kan komma ur det situationen eller det som han befinner sig i. För befinner man sig, det var bekymmer som vi sa, befinner man sig i olika syndtillfällen, så försöker man ju läsa de här koranverserna som har med ämnet att göra, som vi sa precis. Till exempel: inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Guds barmhärtighet är nära för dem som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Nära för dem som vänder sig till Allah subhanahu wa ta'ala.
Så man ska ha klart för sig att så fort jag vänder mig till Allah subhanahu wa ta'ala, så har jag hans barmhärtighet, så har jag hans förlåtelse som är nära mig. Likaså så säger Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen, ad'uni astajib lakum. Så det är från Allah subhanahu wa ta'ala, han ber oss att vi ska kalla honom, då ska han besvara våra bön. Vi ska be honom, då kommer han att besvara våra bön. Och det är väldigt viktigt att ha klart för sig att oavsett vad jag vänder mig till, så är det Allah subhanahu wa ta'ala som löser mina problem. Och vi känner till det från hadisen, eller berättelsen, där profeten sallallahu alaihi wasallam säger att om hela mänskligheten samlas för att göra dig något illa, kommer de absolut inte kunna göra dig något illa förutom det som Allah subhanahu wa ta'ala har förutbestämt. Och om hela mänskligheten samlas för att göra dig nytta, kommer de absolut inte kunna göra dig något nytta förutom det som Allah subhanahu wa ta'ala har förutbestämt. Så att oavsett vad man ska vända sig till för att lösa sina problem, den första utvägen och den sista utvägen, det är Allah subhanahu wa ta'ala. Och vi känner till det från en annan hadith också, att det är profeten sallallahu alaihi wasallam säger till Muaz, إذا سألت فاسأل الله. Om du frågar någon, så frågar Allah subhanahu wa ta'ala. Om du söker hjälp av någon, så sök det hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och så fortsätter han, så tar han andra delen av den hadisen som jag tog precis. Så att även om hela mänskligheten samlas för att göra det illa, kommer de inte att kunna göra det. Och om de samlas för att göra det nytta, så kommer de inte att kunna göra det. Allah subhanahu wa ta'ala har föreskrivit allting. Så att det är de koranverserna som vi går tillbaka om. Och be mina tjänare tillkalla mig, så kommer jag att besvara deras bön. Så man ska ha klart för sig att hos Allah subhanahu wa ta'ala finner det jag vill. Hos Allah subhanahu wa ta'ala är lösningen för mina problem. Hos Allah subhanahu wa ta'ala så är lösningen till mina problem. Och samtidigt så säger Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Befinner man sig att i sin situation där man har syndat mot Allah subhanahu wa ta'ala, så kan man alltid vända sig till den koranversen och veta att Allah subhanahu wa ta'ala förlåter alla synder förutom att man sätter någon vid hans sida. Och det säger Allah subhanahu wa ta'ala tydligt och klart i Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala förlåter inte någon som sätter någon vid hans sida. Förutom det så kan Allah subhanahu wa ta'ala förlåta alla synder. Så att även människan är svag. Människan är skapad som en svag skapelse. Man kan begå synder. Man kan göra misstag i detta livet. Det är inga, vi är inga profeter och vi är inga änglar. Klart, man ska så klart som möjligt och så mycket som man kan försöka passa på och inte begå fel. Men gör man det, så betyder det inte att det är slut. Då ska man vända sig till Koranen. Och där från Koranen så får man de här orden som man får en till att lugna ner sig. Att Allah subhanahu wa ta'ala är barmhärtig och vis. Samtidigt så ska man ju komma ihåg i Koranen att Allah subhanahu wa ta'ala nämner elden. Och nämner straffet som kan nå de olika människor som har begått olika misstag genom tiden. Och som jag nämnde det innan, så kan man ju säga det nu. Så att det som Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen, det är för att vi ska lära oss. Och som araberna brukar säga, den kloke är den som lär sig av andras misstag. Den människan som är klok, det är den som inte begår samma misstag som andra människor har begått. Och det är det bästa. Men tyvärr så finns det de som inte lär sig från andras misstag och måste begå misstagen själva. Gör man det, så vet man att lösningen finns hos Allah subhanahu wa ta'ala. Man hittar alltid en barmhärtig Gud som kan förlåta en. Det var lite allmänt för vilka situationer man kan befinna sig i Koranen och på vilket sätt man kan få nytta av Koranen. Det enda sättet att få nytta av Koranen är att läsa den regelbundet. Om man inte läser Koranen regelbundet, så kommer man inte kunna komma ihåg någonting av den. Och lämnar man Koranen, så Allah subhanahu wa ta'ala kommer att lämna en sakta men säkert. Om inte jag tycker om Koranen som är Guds ord, ja, hur skulle Gud kunna titta till mig då jag behöver hans nåd? Så att det är det som är knutpunkten i det hela.
lär jag känna Allah subhanahu wa ta'ala och finner honom hela tiden, så finner jag honom hela tiden framför mig. Om inte jag lär mig känna Allah subhanahu wa ta'ala, hans attribut och hans namn, hans egenskaper, så kommer inte jag kunna finna honom då jag behöver honom. Och som araberna brukar säga för länge sedan, om det var salaf eller om det var efter dem, det vet jag inte. Men vill du veta vad du har hos Allah subhanahu wa ta'ala, så titta i ditt bagage. Vad har Allah subhanahu wa ta'ala hos dig? Det är väldigt viktigt. Den dagen jag vill se hur mycket jag är värd hos Allah subhanahu wa ta'ala, då får jag titta. Hur mycket får Allah subhanahu wa ta'ala av min tid? Det är den vågen man får använda. Läser jag Koranen en gång om dagen eller två gånger om dagen, be hela tiden, hjälper dem som behöver hjälp, ja, då vet jag att Allah subhanahu wa ta'ala har mycket hos mig. Då har jag mycket hos honom. Men den dagen jag lämnar Allah subhanahu wa ta'ala, lämnar hans bok, så kommer inte jag kunna finna honom när jag behöver honom. En annan viktig, det var en liten halvparentes kan man kalla den, lite utanför ämnet, men den har med ämnet att göra. En annan viktig sak i Koranen, det är det Allah subhanahu wa ta'ala kallar för de troende. I många verser, jag har inte kollat upp det, och anledningen att inte jag har kollat upp det, det kan jag säga att det var lathet, men Allah subhanahu wa ta'ala säger i många verser, ya ayyuhal ladhina amanu. Väldigt fint och väldigt viktigt begrepp i Koranen. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som kallar på oss. Åh, du troende. Och är det någon som kallar på någon, så finns det någonting man ska säga efteråt. Säger Allah subhanahu wa ta'ala, åh, du troende. Ja, då har han något viktigt efteråt att förmedla till dig som troende. Och som de salaf, efterträdarna, de som har kommit efter följeslagarna, de sa när de förklarade de här koranverserna, att då Allah subhanahu wa ta'ala säger, åh du troende, eller åh ni troende, så se till och öppna öronen och lyssna på vad Allah subhanahu wa ta'ala vill av dig. Ifrån, efter de koranverserna så säger Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyam, ya ayyuhal ladhina amanu. Och så säger Allah subhanahu wa ta'ala ett budskap som han vill förmedla. Så det är väldigt viktigt. Ibland så säger Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nas. Och då är det allmänt för hela mänskligheten. Men speciellt är det när Allah subhanahu wa ta'ala säger, ya ayyuhal ladhina amanu. Och ni troende. Då är det någonting som är väldigt viktigt. Till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Om man har en vän eller en kompis eller en chef på ett företag, och den personen kallar på en, vad gör man direkt? Då försöker man nu se vad är det han vill. Då försöker man nu snacka med den personen och gå direkt till honom och säga, vad vill du? Vad kan jag hjälpa till med? Detta är en vanlig person som finns i detta livet, som inte har den betydelsen hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det är vanlig arbetsuppgift som man ska göra. Eller det kan vara en vanlig kompis. Här är någonting som Allah subhanahu wa ta'ala har uppenbarat för 1400 år sedan och kommer att gälla till domedagen. Och vi kan inte, vi har ingenting att skylla på domedagen, då Allah subhanahu wa ta'ala, jag har uppenbarat mina verser till er. Jag har uppenbarat mina verser till er. Så man har inget ursäkt till Allah subhanahu wa ta'ala. Så här måste man verkligen passa på och se, vad är det Allah subhanahu wa ta'ala vill av mig? Här kallar Allah på mig. Det är någonting viktigt som jag måste öppna upp öronen. Fråga andra om inte jag förstår vad det innebörden av det som Allah subhanahu wa ta'ala vill beordra mig om. En annan viktig sak i Koranen, då Allah subhanahu wa ta'ala nämner ordet gudsfruktan, at-taqwa. För att frukta Allah subhanahu wa ta'ala, det är det enda sättet som man lyckas, både i detta livet och i nästkommande liv. Det är att frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Och ordet at-taqwa nämns väldigt många gånger i Koranen. Och det kan ha olika böjningar. Det är de som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Och Allah subhanahu wa ta'ala nämner dem, eller talar om dem som fruktar honom, på många olika tillfällen. Och direkt efteråt så får man nu besked, vad är det Allah subhanahu wa ta'ala kommer att ge dem, de som fruktar honom. Vad är det som Allah subhanahu wa ta'ala kommer att straffa dem som inte fruktar honom. Och det är antingen helvetet, som vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att det ska vara vårt hem, skyddat från vårt hem.
på domedagen. Så antingen helvetet för dem som inte lyder honom, vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att skydda oss från det. Eller så är det paradiset som vi ber honom att vara vårt hem på domedagen. För att kunna uppnå de här graderna som är paradiset, den högsta graden i paradiset, så måste man vara en gudsfruktare. En som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är väldigt viktigt. Det finns nämnt många gånger i Koranen. En annan sak som är väldigt viktig också i Koranen, som jag nämnde innan, jag säger det en gång till för de som har kommit lite senare, eller kanske systrarna har inte mikrofonen varit inkopplad. Hela Koranen är viktig, men olika ord har olika betydelse vid olika tillfällen. Om man får definiera det på det sättet. Det här är min egen definition. En annan sak som är väldigt viktig, det är sunnatullah, alltså Guds bestämmelse. Om Allah subhanahu wa ta'ala har bestämt någonting, då är det det som kommer att gälla fram till domedagen. Har Allah subhanahu wa ta'ala bestämt någonting, så är det det sättet som ska vara. Allah subhanahu wa ta'ala har dragit många exempel på folket av Nuh alayhi salam. De som har kommit efter dem, Israels folk, de kristna och nu muslimerna, om man ska ta de stora grupperna. Och så finns det många andra mellangrupper som har varit. När inte de lydde Allah subhanahu wa ta'ala, vad är det som hände med dem? Det är Guds straff kom över dem. Och vi känner till, utan att gå in på detalj, översvämningar som drabbade Nuhs folk. Anledningen är att de inte fruktade honom. De lydde inte honom. De tillsatte gudar, om man tänker på profetens tid. Vad sa de, alla araberna som var på den arabiska halvön? De trodde på att det finns Allah subhanahu wa ta'ala. Och de satte medgudar vid sidan om. Som de medgudarna skulle de ha till hjälp för att komma Gud närmare, sa de. Och det är det som Allah subhanahu wa ta'ala inte kan förlåta. Så att frukta Allah subhanahu wa ta'ala och att veta att det bestämmelse som han har kommit med, det är det som gäller. Och det står tydligt och klart i Koranen hur de olika nationerna innan oss har levt. Och hur, på vilket sätt de inte skötte sig och inte lydde Allah subhanahu wa ta'ala. Och de sändebuden och profeter som de fick från Allah subhanahu wa ta'ala. Och vad var belöningen för de som lydde dem där i paradiset på domedagen. Och de som inte lydde, ja, det är straff i detta livet och i kommande liv. Så detta kan vi lära oss väldigt mycket från Koranen. Att antingen lyda Allah subhanahu wa ta'ala och få det som han vill. Och det är, som vi sa, paradiset får man på domedagen. Eller så gör man inte det, och då är det bara helvetet som väntar en. Då man läser Koranen och man läser den regelbundet, så får man ju uppleva vilket liv och vilket beteende de gudsfruktarna kommer ha i paradiset. Allah subhanahu wa ta'ala nämner paradisets utseende, eller förklarar paradiset till oss på så sätt att våra hjärnor kan förstå det. Allah subhanahu wa ta'ala säger att det finns träd i paradiset. Och då nämner han ordet träd för att vi vet hur träd ser ut. Men så säger han att det finns i paradiset saker och ting som inte ögonen har sett. Anledningen att Allah subhanahu wa ta'ala säger det, som jag har läst fram till, det är att våra hjärnor kan inte få sig en uppfattning eller en bild av det som vi aldrig har sett innan. Det är omöjligt. Säger man till någon nu idag att jag har köpt en bil, då kan man direkt automatiskt blunda ögonen och säga okej, fyra hjul, någonting man kan styra bilen med. De egenskaper som gör att en bil är en bil. Men om Allah subhanahu wa ta'ala skulle tala om för oss vad som finns i paradiset som inte vi har sett, då är det omöjligt för oss att föreställa. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen tydligt och klart det som vi känner namnen på. Och de olika saker nämner han inte. Men enligt hadisen så finns det i paradiset saker och ting som inte ögonen hade sett. Och ingen människohjärna har kunnat tänka på det. Så finns massor med saker som väntar på gudsfrukterna på domedagen. Samtidigt så säger Allah subhanahu wa ta'ala att i paradis finns floder av yoghurt, honung och alkohol. Man är inte samma alkohol eller samma yoghurt eller samma
honung som finns i detta livet. Mycket bättre grad. Vattnet idag, om den stannar länge på ett ställe, så kan det ändra smak och ändra beteende. Men så är det inte på vattnet i paradiset. Samma sak med yoghurten. Och samma sak med alkoholen. Man blir inte yr av det. Men man får inte samma konsekvens av den alkoholen som finns i detta livet. Så att man borde stanna upp när man läser Koranen. Och läser om paradisfolket och hur de kommer att uppleva. Och stanna upp och be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse om man har några synder. Be Allah subhanahu wa ta'ala att vara en av paradisfolket. Och då man läser olika verser om helvetet eller elden, så får man be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse och skydd från elden, så att man inte hamnar i det på domedagen. En annan viktig sak när man läser Koranen, så bör man stanna upp i slutorden. Många verser så avslutas de: Inna Allaha sami'un basir, Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Så de slutorden, det är precis som man säger. Det är sista budskapet. Allah subhanahu wa ta'ala talar om olika straff eller talar om olika händelser. Så säger Allah subhanahu wa ta'ala någonting av hans attribut. Att han är den som hör allt. Att han är den som ser allt. Så det är väldigt viktigt. Slutorden i varenda vers, det är väldigt viktigt. Det är i stort sett halva budskapet, som de brukar säga. Så när man läser koranverserna, så är det väldigt viktigt att kolla upp. Okej, här vill Allah subhanahu wa ta'ala tala om att han hör mig. Ett tillfälle att verkligen sätta sig och tänka över. Oavsett vad jag gör, så ser Allah subhanahu wa ta'ala mig. Så det är något annat som är väldigt viktigt man bör tänka på. När man läser Koranen så får man nu se till på ett eller annat sätt att försöka förstå dess innebörd. Förstå olika tillfällen. Vad är anledningen att Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarat den versen? Vad finns det för historia bakom det? Vad är det som hände med profeten sallallahu alaihi wasallam? Och det bästa sättet att lära sig och förstå Koranen, det är att förstå profetens tradition. Läsa mer om profeten sallallahu alaihi wasallam. Kolla hur profeten sallallahu alaihi wasallam upplevde Koranen. Hur Koranen uppenbaras till profeten sallallahu alaihi wasallam. Det finns ju olika böcker som man kan ta och läsa på. Eller kolla upp lite vad är anledningen bakom olika koranverserna. Som det heter asbab al-nuzul. Anledningen med uppenbarelse. Om man får översätta det snabbt. Och för att kunna, som jag sa precis, för att kunna förstå Koranen mer, så måste man se hur levde profeten. På vilket sätt han levde. Vad är det som hände just i denna situationen att Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade just den versen eller den andra versen. Så det finns mycket att lära sig från Koranen. Det finns mycket att hämta. Men det viktigaste av oss, att vi har avsikt. Det är första punkten och det viktigaste punkten. Att ha avsikt att jag läser Koranen för att jag vill komma Allah subhanahu wa ta'ala närmare. Jag läser Koranen för att jag vill frukta Allah subhanahu wa ta'ala mer. Då kommer Allah subhanahu wa ta'ala och ge mig den kunskapen. Och ge mig den tiden för att kunna läsa Koranen. Man läser ju Koranen för att alla andra ska säga: åh, vad duktig han är. Han läser Koranen med inshallah utan tid. Han kan 20 kapitel av Koranen eller 30 kapitel. Eller hela Koranen utan tid. Är det titel man är ute efter? Eller är det gudsfruktan? Så det är väldigt viktigt. För att Allah subhanahu wa ta'ala ska välsigna en. Och ge honom eller henne mer. Så måste man ha rätt avsikt. Rätt intention. Rätt nia, så att säga. Att jag läser detta för att jag vill komma Allah subhanahu wa ta'ala närmare. Jag läser detta för att det är Guds ord. Jag vill lära mig mer om min Herre. När man väl kommer i den situationen, så kommer man att få lite mer och mer kunskap av Allah subhanahu wa ta'ala. Men är man ute efter titel, som vi sa precis, så är det ingenting man vinner på. Varken i detta livet eller i nästkommande liv. Vi ska inte glömma vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa i en hadith.
de första personerna som Allah subhanahu wa ta'ala dömer mellan på domedagen, det är en som har dött i martyrskap, en som har kämpat enligt hans tankar för Allah subhanahu wa ta'ala och offrat sitt liv för Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala frågar honom på domedagen, vad har du gjort i ditt liv? Så kommer den personen att säga, jag har kämpat i hela mitt liv för din sak eller för din skull. Jag har till och med dött som martyr. Så kommer Allah subhanahu wa ta'ala säga, du ljuger. Du har gjort detta för att du vill vara en kämpe, en hjälte. Människorna har sagt att du är hjälte. Du har redan fått vad du var ute efter. Och så Allah subhanahu wa ta'ala, nästa person som Allah subhanahu wa ta'ala dömer mellan, det är en som har offrat pengar för alla, för bara för alla ska säga att han är generös. Så tar Allah subhanahu wa ta'ala honom och frågar, vad har du gjort? Vad har du gjort under ditt liv? Jag har offrat alla mina pengar för din sak. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger, du ljuger. Du har offrat det för att alla ska säga att du är generös. Det har de sagt. Och nästa personen är den personen som läser Koranen. Så Allah subhanahu wa ta'ala frågar er, vad har du gjort i ditt liv? Jo Allah, jag har läst Koranen i hela mitt liv. Så säger Allah subhanahu wa ta'ala, du ljuger. Du har inte läst det för min skull. Du har läst det för att alla ska säga att du reciterar Koranen väl. Du är duktig. Det har de sagt. Så du har redan fått din belöning. Så det är väldigt viktigt med avsikt. Vad man läser Koranen för. Läser man det i moské högt för att alla ska höra att man läser Koranen? Eller läser man det själv när man är hemma i sin ensamhet? Det är där skillnaden är. Så avsikten är väldigt viktig när man läser Koranen. Och anledningen när man läser Koranen. Och som vi sa precis, jag säger det en gång till. Att kunna förstå Koranen, det är det viktigaste som finns. När man förstår Koranen så kan man sätta sig i det på ett annat sätt. När man läser vad Allah subhanahu wa ta'ala har gjort med de olika människorna så försöker man ju akta sig. Och aktar man sig ordentligt så hamnar man inshallah på bara på den raka vägen. Och som vi brukar be, när vi ber Allah subhanahu wa ta'ala 17 gånger om dagen, minst varje muslim ska be 17 gånger om dagen. Och det är plikten. Vad säger man? Man ber Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirat al-mustaqim. Och Gud, vägled oss den raka vägen. Allah subhanahu wa ta'ala kan vägleda oss om vi verkligen lyder honom. Om vi inte sätter någon vid hans sida. Om vi följer hans profet. Om vi läser hans bok och praktiserar det. Och det är väldigt viktigt att praktisera hans bok. Följeslagarna, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med dem allihopa. De lärde sig 10 verser åt gången. Anledningen att de lärde sig 10 verser åt gången, de försökte praktisera det i deras liv. Se vad de här 10 verserna kan ge mig som en troende. Vad de här 10 verserna kan ge mig som muslim. På vilket sätt kan jag uppleva de här verserna? Hur kan jag verkligen sätta dem i mitt liv innan de gick vidare till 10 nästa verser? Och följeslagarna, det är inte många som kunde Koranen utan till. Jag har ingen siffra på det, men det är inte många som kunde Koranen utan till. De kunde vad de kunde verkligen uppleva till. Och det är väldigt viktigt. Avsikt till Allah subhanahu wa ta'ala. Avslutningsvis ber vi Allah subhanahu wa ta'ala om hjälp och skydd. Innan vi avslutar sittningen inshallah så kan vi se om ni har några frågor. Vill du veta mer om din skapare och hans sändebud och profeter? Besök då Hikma-institutets hemsida. Där kan du lyssna på föreläsningar och läsa artiklar. Surfa in på www.hikma.se. hikma.se. يدوم الذي منك عودتنا إذا كنت في كل حال معي فعن أمل همي أنا في غناك